Ja, Joakim Persson, precis skrivit på ett avlagskontrakt här med Sirius. Hur känns det? Det känns väldigt bra. Jag är verkligen taggad inför säsongen och de här 3 åren som jag har skrivit på. Väldigt taggad och jag hoppas att det ska bli väldigt fina år med Sirius. Ja, nej, men du har ju fått känna på lite avlagsfotboll här redan under hösten. Hur har det varit? Det har varit väldigt kul, väldigt lärorikt. Jag har fått träna mycket med laget och fått göra 2 inhopp i Allsvenskan. Så, nej men det har varit väldigt kul och väldigt lärorikt. Du gjorde väl din första träning där med A-laget i våras någon gång. Vad hade du förväntat dig när du gick in i den här säsongen så? Från början av säsongen så förväntade jag mig bara att få köra med U17. För att jag var ju 17 år liksom. När väl säsongen hade börjat så hade deras U19 svårare skadat sig, så jag fick köra mycket med dem. Men efter ett tag så fick jag väl köra med A-laget. Men mina förväntningar var väl inte så stora att få vara med i A-laget direkt. Det var mer att få vara med i U17. Nej, det blev ganska mycket mål också, både U17 och U19. Ja. Vad ser du om säsongen totalt sett? Det har varit en bra säsong skulle jag vilja säga. Spelmässigt så kan jag ha gjort vissa grejer bättre, men om man räknar ihop vissa höjdpunkter liksom så ska jag ändå vara väldigt nöjd med säsongen. Ja, som sagt, du gjorde 2 inhopp här under hösten. Vad kände du av att spela i Allsvenskan? Nej, men det var verkligen kul. Alltså, det är stort att få göra sin debut. Speciellt nu när man är så ung. Men jag är verkligen tacksam till att få göra det här. Liksom, det är verkligen stort för mig. Och nära att du gjorde mål där också mot Ja. Kalmar. Ja, det var verkligen nära. Ja, det var synd, men jag tror att det kommer göra mig ännu mera taggad inför nästa säsong. Så det ger mig bara en morot. Hur skulle du beskriva dig själv som spelare? Vad är dina styrkor? Jag är väldigt bra på att löpa djupled och skapa många chanser. Jag är väldigt bra på att göra mål. Vad har du för mål då för nästa säsong? Nej, men jag har väl mål att få spela så mycket som möjligt med A-laget. Men annars så gör jag det så bra som möjligt i U19 liksom.